Hello, baby. Hello. Ja, rosévin på Vindhem. Ja, sitter här och avnjuter den här soliga, varma, sköna kväll. Ja. Lite rosiga. Så har vi det. Ser du? Ja. Redan på fredagen stack vi ut till Vindhem och käkade på restaurang tillsammans med Mogge och Anna. Innan vi stack vidare på lördag morgon till Klampenborg och tävling Klampenköret ombord på Makalös. Och jag tror faktiskt att Fina blev lite sur när hon upptäckte att de skulle få ligga kvar i hamnen under tävlingen. Ojne, kan gå igenom lite grann. Här kör du fördäck, Ojne. Ska Camilla följa med dig runt här, bara här framme. För då kan vi tappa utanför. Vi kör så här och får ner. Då ska genan du på andra sidan. Ja, vi hissar bara genan så här. Och jag kan ligga här. Den kan ligga, så bara hissar vi upp den och så drar vi ner. Den får bara hänga och fladdra liksom när vi tar ner. Till en början såg det riktigt bra ut och även om vi tog målskottet så kom vi totalt femma på grund av en fel navigering och några dåliga spinnarkersättningar.